hungrig. Ja, ja då. Här har man något fint att få gris. Ha på leken. Vicky, kom. Kom. Jag kan vänta på. Bra sen. Det är bra. Varsågod. Hoppa ut. Jobba in. Utom att jaga. Oh shit. Kom! Nej, jag är inte godis igen. Hej Ank! Ska du ha? Ja! Hej Anko! Ska du ha? Fin håll! Där! Anka! Där är jag! Ha på lek! Gud, gud! Då går den här rundan och plockar en blåbär. Är du hungrig? Nej. Jaga. Nej. Duktig du var nu, Anka bor. Anka, vänta på oss. Nej, skit i det. Hallå, vänta på oss. Nej.
lärt dig din läxa snart. Kom. Stackare. Tänk om du kunde svälta ihjäl och dö. Stackare. Ja. Kom nu. Det är därför ni inte jagar. Hade dött utan oss. Stackare. Då går vi igen då. Finns något spännande där? Finns det någon en? Ah! Ankeborg! Nej, men det är en stor på honom. Ja, herregud, vad gör den där? Mina små äckelbarn. Det är för fan en lertöl. Oh! Ja, visst var jag med. Vicky, kom nu. Pappa. Nej, kom nu, pappa. Åh, oh, vilka fina som ni är det här. Åh, vad sätt ni. Mina små snabbrävar. Fan, så ser det ut. Åh, vad ni är fina. Åh, oh, ni är vackra. Var det inte tidigare till ful utanför er, Sankeborg? Oh, det sliver ut. Döda inte hunden. Ja, det var gul. Hittar du något annat nu? Ja. Har du sett bänken, Ankeborg? Ska du sitta på bänken? Nu ska jag jaga, jag kommer här. Anke! Oh! Oh, jag ska sitta nu. Kom! Ja, du kunde det med en gång. Ja, jag vill inte hitta den. Du med? Nej. Jo. Hej. Ja, det är bra. Anka, ska vi koppla dig kanske? Ja. Nej. Typ.